Hej allihopa och välkommen tillbaka till en ny video. I den här videon, som jag ser titeln och thumbnailsen, så ska, eller jag, ni har valt vad jag ska rita med för material. Jag har gjort en skiss och sen la ut på Instagram och frågade: vill ni ha en video där ni väljer vad jag ska rita med för material? Det kan vara färg, pennor och så vidare och så vidare. Så det var hela 94% som ville att jag skulle göra en sån video. Så första grejen som ni har fått rösta på är vilket material jag ska använda, som liksom hudfärg, bas eller någonting sånt, vad jag ska rita med i grund. Och då har jag lagt förslaget att man kan rösta på Pro Markers eller Pan Pastel. Och det var sjukt jämnt. Men Pan Pastel vann med 2%. Så att det blir Pan Pastel. Och jag är lite nybörjare på det, så att vi får se hur det blir. Andra grejen som jag frågade er om var: vad ska det vara i? Alltså, ska det vara så här gråskalor, färg? Och det var överlägset. Det var bara ja. Och jag visste jag. Då röstade ni fram färg. Så det är det jag ska göra nu. 30 juli, alltså igår när jag spelade in det här, så nådde jag 19 000. Så jag vill bara säga tack så mycket till alla er som följer mig. Och hej till alla nya följare. Hoppas att ni tycker om det jag gör och att ni trivs på kanalen. Så jag vill bara säga tack så mycket. Och det betyder verkligen jättemycket. Så jag tycker att vi kör videon. Ni får se nu när jag färglägger det här med Pan Pastel. Första gången förresten jag färglägger med färgad Pan Pastel. Så ni får ha det i baktanke att det kanske inte blir så bra. Men så jag vill bara säga, om ni vill ha en till sån här video när ni får välja vad för material jag ska rita med, så får ni jättegärna ge en tumme upp, så vet jag om ni tycker om den här videon. Jag har bara gjort den, det är min första. Vi ses när jag har någonting att säga. Så nu kör vi! Okej, liten uppdatering här. Och nu är min fråga, har jag frågat på min Instagram: hur ska jag göra tröjan? Tröjan är på bilden svart. Ska jag hitta på något annat eller ska jag bara göra den svart? Så bilden som jag la ut ser ut så här. Och den fjärde grejen som jag bad mina följare rösta om var vilket material jag fick använda till tröjan. Så då gav jag som förslag på Pro Markers eller färgpennor. Så då var det 62% som röstade Pro Markers. Så det är det jag tänker använda. Så jag har lagt ut den här för 3 minuter sedan. Och just nu så står det svart står på 65% och något annat står på 35%. Så att jag får helt enkelt bara vänta, se vad ni har svarat. Sen så kommer jag göra det på teckningen och det kommer ni få se nu! Så ni såg ju att jag fick använda Pro Markers till att rita tröjan svart. Så nu är min liksom nästa projekt i teckningen att rita håret. Så jag vill bara säga att det här är inte något som ni har valt, utan det här är bara ett litet undantag att jag, just håret kommer jag göra själv, för att hon har så pass ljust hår och jag har inget annat material än färgpennor som jag kan använda. För att det ska bli så bra. Så jag vill bara säga det. Förlåt om det gör någon upprörd eller att ni bara: nej men det är följarna som ska välja. Ja, jag vet. Men just håret så blev det så, okej? Okay? Så vi sitter ner och kollar på när jag ritar håret och så kör vi bara en grej. Så nu kör vi!
Okej, nu sista uppdatering och sista frågan som ni har fått välja är: vad ska det vara för färg runt cirkeln, alltså runt själva lin? Så då har jag alltså lagt ut på min Instastory och så har ni fått liksom kommentera så här. Jag har lagt den här frågegrejen där. Jag fick 4 alternativ som ploppade upp mest, och det var alltså gul, röd, blå och grön. Så jag delade in dem i 2 olika ronder, alltså 2 olika delar. Så gul och röd fightades mot varandra och grön och blå fightades mot varandra. Och den som fick mest av de 2 ronderna kom till final, och den som fick mest av de 2 blev själva cirkeln här. Rond nummer 1 som var från gul och röd, så vann gul med 51%. Alltså det var så lika, för de 2 fick mest, därför satte jag dem bredvid varandra för att man skulle se vilken ville ni mest typ. Och del 2 av rond 1 är självklart blå. Det blev blå helt enkelt. Den vann med typ så här. Grön fick 24% och blå fick 76%. Så slutliga finalen stod alltså mot gul och blå. Och det är för att det var lite roligt, så Sveriges flagga, hej. Den som fick mest röster var då alltså gul. Så gul fick 54% och blå fick 46%. Så den vinnande färgen är alltså då gul. Så det här är det sista vi gör. Vi ritar cirkeln. Vi kör! Don't know. Så det var den här videon, hoppas du tyckte att den var lite underhållande och lite kul att kolla på. Den kanske blev lite lång, men den kommer inte bli så lång om jag gör en del 2 eller en till sån här video. För att den blir oftast, första sån här video som jag gör blir oftast väldigt lång, och sen så kommer den bli lite kortare. Ju mer jag lär mig, ju mer jag vet hur jag ska bygga upp videon. Men i alla fall, det var den här videon. Vill du ha en till sån här video, alltså typ del 2, så får du jättegärna ge en tumme upp. Vi gör så här en like-stolpe igen, för det var kul att göra. Den här videon kan väl komma upp. Ska vi se. Jag har alltid tagit någonstans med 200, men vi tar 310 nu. Så vill du ha en till där ni får välja, då får ni välja vilken jag ska rita också. Nu hade jag redan valt lin, men då får ni välja vem jag ska rita, vad jag ska rita, och så får ni välja liksom så. Ge den här videon om du vill ha en till. Kommer vi upp i 300 likes så gör jag en till. Kommentera här nere vad du tycker om videon. Kommentera förslag för att videon ska bli bättre, och att den här serien, om det blir en serie, det vet vi inte, ska bli bättre. Så du får inte glömma bort att du är bra och fin precis som du är, och lova att andra som dig. Så ses vi i nästa video, puss kram. Hejdå.